på tröjan som har övertygat, och isländske landslagsmannen Elvar Fridriksson med nummer 10. Riktigt, riktigt vass i segermatchen mot Nässjö senast. 18 poäng och 8 returer då bland annat. Ja, han är riktigt bra, den här isländske landslagsspelaren. Och här har vi våra domare. Det är Zaulius Rasis till vänster där. Och Blazo Begenisic och Ramunas Josevicius. Här har vi domartrion den här kvällen. Och då ska vi strax sätta igång den här matchen. Det är halvminuten kvar ungefär. Framflyttad en timme således. Och som vi nu ser fram emot med stort intresse. Och när lagen möttes i Borås i mitten av oktober, ja, då vann Borås med 94-79. Efter bland annat då 23 poäng och 10 assist av vår Borås-profil den här kvällen, Elvar Fridriksson. Och Jämtland startar med nummer 4, Justin Gordon, som gör sin femte match. Är också nyligen inkommen. Thomas Masamba med nummer 10 har vi där. Han är ju också väldigt ny. Gör sin femte match. Steven Haney med nummer 12. Artig Wynn 34. Och Jordan Semple med nummer 45. I Borås då, nummer 6, William Gutenius. Nummer 8, Fredrik Andersson. Nummer 10, Elvar Fridriksson. 24, DeAndre Davis. Och nummer 40 då, Zachary Cuthbertson. Där har ni starting five i båda lagen. Ja, Zaulius Rasis håller i bollen. Och då gör vi oss redo för att sätta igång den här matchen. Härligt publiktryck, Jämtland-Borås i Östersunds sporthall ikväll. Fredrik Andersson som tar bollen. Första skottet här från Fridriksson, och det är väl foul direkt här. Under ett trepoängsförsök också, så att det är tre straffkast nu för Elvar Fridriksson. In i hetluften direkt här, vår Borås-profil. Ja, han har varit väldigt bra. Han har snittat 16,4 poäng och 7,1 assists under säsongen. Kom ju på rekommendation från Iceman Jakob Sigurdarsson, som ju lämnade Borås inför den här säsongen. Den här landslagsspelaren Fridriksson. Ja då, han sätter alla tre. Och nu kommer publiken att stå upp och klappa här tills dess att Jämtland gör sina första poäng. Thomas Masamba med boll. Artig Wynn. Sitt karaktäristiska sätt håller den i handen. Och får en offensiv foul. Fredrik Andersson med bollen. De får stå upp och klappa ett bra tag till här, för det är Borås som är i anfall. Andersson med 7 sekunder kvar på skottklockan hittar Gutenius. Och Zach Cuthbertson hamnar i problem här, men det blir ändå så att Jordan Semple faular honom. Ja, det var ju skottförsök då, och då blir det straffkast, även om det inte är lagfaul. Zach Cuthbertson från straffkastlinjen nu. Ja, den snurrade i till slut. Ja, han är inte den allra bästa straffskytten. Satte väl 3 av 6 senast. Zach Cuthbertson som också får 3 straffkast här, och det var ett trepoängsförsök. Ja, då är det 5-0 Borås. Här kommer Artig Wynn. Publiken har stått upp ganska länge nu. Så vill sätta sig ner nu, så Gwynn får skicka in den här bollen. Men det lyckas han inte med.
Max Tandbergvall är där och irriterar, men det blir ändå Borås boll från baseline. Fredriksson. Nej, var det 8 sekunder verkligen? Ja, jag undrar. Om det där var 8 sekunder. Men det hävdar domaren i alla fall. Ja, vi kan höra vissa missnöjesyttringar här över att Jämtland inte har satt några poängen. De vill nog sätta sig ner. Nu kanske de kommer då. Det gör de inte, nej. Och returen då? Ja, där ljuder skottklockan faktiskt. Då är det Fredriksson igen och det är 5-0 Borås som har fått en smakstart. Han lyckas inte trockla i den där bollen. Nu då finns det läge för Jämtland istället med Sample. Och så är det stegfel på Max Tandbergvall. Ja, nu har de snart stått upp i 2 minuter och applåderat. Så fort Jämtland gör poäng så kommer detta att upphöra. Cuthbertson igen för en trea och han sänker den. Det är skickligt gjort av Zach Cuthbertson. Och då är det 8-0 för Borås. Här då, Gwyn. Misslyckas lite grann här, Gwyn. Det är ingen riktig harmoni i det här Jämtlandslaget. Nu kommer de första poängen i alla fall. Och då blir det lite tystare i hallen. Så 2-8. Cuthbertson och DeAndre Davis med, ska vi kalla det, rasta frisyren. Slänger man bort bollen och det finns då möjligheter för Jämtland att komma lite närmare. Alexander Jemane spelar då med nummer 14 på ryggen i Jämtlandslaget och så plockar Justin Gordon upp bollen. Ja, påpassligt framme där och lyckas sno åt sig bollen efter slarv. Gutenius för en trea. Ja, det är snudd på, inte långt borta. 4-8, Jämtland har hämtat hem lite grann i alla fall. Då har vi nästa foul. Ja, första lagfaulen då för bortalaget. Jämtland har ju dragit på sig 3 lagfauls. Och där borta går Torbjörn Järke och vankar lite av och kan. Han har ju sagt att det här laget ska vara som allra bäst om kanske en och en halv månad någonting. Artie Gwynn är en viktig spelare i Jämtlands rotation. Ja, just med tanke på att man har fått in så många nya spelare i truppen. Gwynn stjäl bollen. Ja, den i. Och det är återigen skickligt av Justin Gordon. Som alltså är ny från det tyska Karlsruhe i Pro A-divisionen, eller i andra divisionen i Tyskland. Och då är det kvitterat. 0-8 har blivit 8-8. Gutenius, nej, han får inte i den heller. Gutenius, han har ingen riktig lycka med marginalerna här. William Gutenius. 27-årige forwarden med Lerum som sin moderklubb. Kommer gå in. Han är duktig på att skjuta 3, gå in, men inte den där gången. Gutenius också bra, men missar även han. Och så Tandbergvall.
Kommer en block här från DeAndre Davis. Väl tajmat. Snyggt. Och Zach Cuthbertson med bollen, men då är det foul på nummer 14, Alexander Jeman. Ja, det är fjärde lagfoulen då i Jämtland. Så det är boll i sidan, men nästa gång så blir det per automatik straffkast. Det är ganska mycket kvar, det är halva den första perioden kvar, så att det där kan vara lite till men det för Jämtland. Ja, gör det jättebra. Mycket stark under korgen här, Jordan Semple. Fransmannen som också har amerikansk pass, men han är ju ny från Lorient. Och även han då är EU-spelare. Fredriksson mot Massamba. Och fin passning av Fredriksson till Gutenius. Som blir fallad. Är det Jeman igen? Ja, så var det. Jeman åker på sin andra foul. Den är i den också. 12-10 Borås. Ja, vi hoppas ju att det här ska bli en jämn match. Jag hoppas att Jämtland kan hålla någon sån här jämna steg med Borås. Och där skickar han i en trepoängare, Jeman. Efter att ha dragit på sig de där två fausen. Fredriksson, de dubblar på honom. Och då finns det andra utvägar här för Borås som spelar sig ur det där på ett väldigt bra sätt. Och det är Gunnarsson då som svarar för poängen. Ja, bra spelat här också. Och John Paulsson som har kommit in. 20-åringen fixar poängen för Jämtland. Så DeAndre Davis med en öppen trea. Kanske borde ha förvaltat den på ett bättre sätt. Massamba. Åh, skickligt, inte Jeman igen. Där hänger inte Boråsspelarna med riktigt i defense. Man öppnar upp planen. Snyggt gjort. Andreas Persson är också inne och spelar för Borås med nummer 9. Och DeAndre Davis håller i. Och lurar. På det där sättet. Jämtlands spelaren som är Jeman. Ja, då var det Justin Gordon som drog på sig foul där också. Det är ju lagfoul. Och det är straffkast. Ett bonuskast alltså för DeAndre Davis. Som fixar det. Så blåser domaren igen. Ja,
inte vad det handlar om riktigt, men... Sample då. Åh, så nära det. Handlar om millimeter bara. 17-18 har vi alltså. Det stod och problem med resultatet där ett tag. Men 17-18 ska det alltså vara. Efter det där bonuskastet också som John Davis förvaltade. Fredriksson mot Masamba. De båda tiorna. Oj, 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 oj. Här är... Studsar bollen lite som den själv vill och Masamba tar tag i den igen. En av de största värvningarna i Jämtlands historia, tror jag de uttryckte det som. Ja, det är bra. Han vänder om och skickar i poängen här. Ja, det är snyggt. Steven Haney. Då är det ett ny foul på John Paulsson. Ja, som sagt, det är lagfoul så det är straffkast för Fredriksson. Mycket, mycket jämn första period. Och Fredriksson går för fjärde gången då fram till straffkastlinjen. Han satt 3 av 3 tidigare. Och så vi inledde poänggörandet i den här matchen. Men nu missar han för första gången. Men den sitter i alla fall. Han satt 4 av 5. Ja, helt jämnt. 19-19. Artie Gwynn och Jordan Sample. Som ger bollen till Thomas Masamba. Ja, det var ju tanken att han bara skulle vara in här några matcher. Jag har halkat. Alltså flera spelare som har halkat på golvet här nu. Det ser lite otrevligt ut det där. Att han bara hasar liksom på golvet här inne i painten. Nej då, Masamba bränner den. Thomas Masamba, ja det är en fin värvning förstås. Och den kunde ju göras möjlig då med externa finansiärer. Masamba som inte hade någon klubb men tränade själv. I Stockholmstrakten. Spelade ju Luleå i fjol. 35 matcher och snittade 11 poäng, 4 returer. 5,5 assists då. Han har startat rätt bra här. Alltså. Han har ju 8,3 poäng i snitt och 6 returer. 6,3 assists Masamba. Som ju har fått kontrakt resten av säsongen nu. Och här kommer... Persson, Andreas. Men då ljuder skottklockan och då är det 20-19 Jämtland och bollen i egen ägo. Det gillar publiken förstås när det går Jämtlands väg. Olsson till Gwynn. Paulsson vill ha bollen, får den inte gå in då. Och nu är det inte många sekunder kvar. Så blir det en steal istället. Turnover. Och nu tar han det lugnt här. Andreas Persson.
7 sekunder på skottklockan nu. Där kommer avslutet och då blir det inte alls bra. Då finns det möjligheter för Jämtland att göra poäng här. Men de hinner inte det. Och 20-19 har vi alltså efter den första perioden. Ja, den har varit händelserik. Verkligen. Mycket intressant period där Borås alltså gick fram till 8-0. Innan Jämtland kom igång med sin poängproduktion efter 2 minuter. Ja, 2019 i detta ovissa möte. Vi ska komma ihåg alltså att Borås vann med 15 poängs marginal när de möttes i Borås i mitten av oktober. Men nu har Jämtland tagit in lite nya spelare. Masamba som missar sitt trepoängsskott där. Får väl med sig bollen i alla fall, Jämtland. Svår den där, mycket mycket svår från Steven Haynes sida. Och till slut så får Fredrik Andersson tag i bollen för Borås. Kaspersson kliver utanför trepoängslinjen, har ju Gutenius att spela och så blir det någon halvmesyr. Och då får Kaspersson faulen på sig här, en offensiv faul alltså. Masamba. Sample. Gemane. Har Fredriksson emot sig. Förlåt, Gunnarsson emot sig. Och här dömer domarna till Borås fördelag för det är en offensiv foul. Andreas Persson med bollen. Gunnarsson. Persson och där hittar han också för en öppen trea. Fredrik Andersson som inte missar. The Fredder skickar i den där. En sekund kvar. Så lyckas de inte sen när bollen tar i ringen så att de fick mer tid att jobba på. Vad skickligt av Simon Gunnarsson här. Borås haft en bra period nu. Med 5 raka poäng. Straffkast ska det vara då för Haney. Och nu har det gått 2 minuter av den andra perioden och Jämtland har inte gjort några poäng. Men nu kanske de kommer då. Steven Haney. Amerikanen. Som är ny för säsongen också i Jämtland. Ja då, han får i den där. Haney som har snittat 17,7 poäng under säsongen. Med en speltid på dryga 30 minuter per match. Ja, den är ren. Och viktigt för Jämtland att sätta de där straffkasten också. Kaspersson. Svingar de bollen här och Jonathan Persson tar hand om den med 10 sekunder kvar nu på skottklockan. Han smyger in så fint där Kaspersson och de missar honom helt enkelt. Det är ouppmärksamt, skulle man kunna uttrycka det som, att han får smyga in där under korgen. Jaha, Steven Haney
Fortsätter att leverera här. Spetsar till det hela, 25-26. Masamba, sån där härlig enhandspassning igen. Bra på det där, och så kommer den där också. Den fick han ju i på ett snyggt sätt. Härlig båge från Masamba, som därmed gör sina fjärde poäng. Han satte ett straffkast tidigare, Masamba. Thomas Masamba. Tredje faulen på Masamba. Det där är ju inte bra alls det för Jämtland. Redan tre fouls alltså på Masamba. Ja, det var väldigt negativt det för hemmalaget. Kaspersson då via plankan. Gwyn tar returen. Studsande boll som Heini har lite svårt att kontrollera. Den där är också för tre. Ja visst. Och då är det väl timeout begärd här från Borås sida. Av Jämtland. Tredje lagfaulen, ja. Sämma laget. Borås har dragit på sig två. I den här andra perioden. Ja, snyggt. Eriksson, en fin trea. Han får vända ut därifrån, Tandberg Wall. Det var ju en bra passning. Justin Gordon som skickade i den där trepoängaren tidigare. Lyckas inte få i bollen. Det är foul på Gunnarsson. Simon Gunnarssons första foul och 31-29. Gwyn. Sample. Och så är den där i. Från Heini. Ja. Steven Heini skickar igen en trepoängare. Hans andra på tre försök. Fredrik Andersson. Gunnarsson och Gutenius som inte haft någon större lycka med sitt trepoängsskytte. Och så stannar han upp här nu. Justin Gordon. Ja, fick ganska god tid på sig där Gordon. Nu då Gutenius. Ja, nu revanscherar han sig. William Gutenius har fixat två poäng och då är det väl timeout begärd från Jämtlands håll istället. Inte fått se Marshall Nelson i den här matchen alls. Australiensaren. Med belgisk pass också då, som vi sa. Kiemane. Och som sagt, Oliver Jerke strax spelklar. Och jämta. Men inte i den här matchen. Nu är det 7 sekunder på skottklockan när Persson har bollen. Skickar den till Gutenius och Borås får med sig bollen här. Kiemane som är sist på bollen innan den går ut över baseline och Fridriksson ska ha bollen. Nu har vi skottklockan. Vi har 3 sekunder och Gutenius försöker. Svårt. Pressat läge.
Ja, det är väl foul på Gutenius här. När Olle Stymer går mot korgen. Och ställer sig snabbt redo vid straffkastlinjen här, Stymer. Skottförsök för Olle Stymer, 72. Så såg det ut. Och här kommer Stymer nu med sin första straff. Missa båda där. Har ju precis kommit in i spel, lite ouppvärmd. Olle Stymer alltså. Ja, foul på Stymer då. Persson tar den där för tre. Det är väldigt, väldigt nära. Men fin retur här också av Tamba i Wall. Stymer. Heini, Gemane. Inne på planen också, liksom Sample. Sample tar tillbaka bollen här. Sample. Och så blir det väldigt trångt där inne. Man lyckas tråkla i bollen i alla fall. Ja, vad skickligt att kunna få i bollen. Han var så oerhört uppvaktad. Och så kommer väl DeAndre Davis med ett svar också. Nej, missförstånd. Tre minuter kvar av den första halvleken. Och Jämtland har tre poäng upp. Det är Borås med bollen nu, Fridriksson. Sju poäng av Fridriksson mäktat med hittills. Och han är säker när han får gott om tid på sig för de där trepoängsskotten, Simon Gunnarsson. Han har varit med länge nu, åttonde säsongen i A-truppen för Gunnarsson. Sample då? Ja, skickligt gjort. Och via plankan, två poäng för Jämtland. Persson. Fin fint. Härlig move och Fridriksson med bollen nu då. DeAndre Davis spinner runt och lägger i två enkla poäng. Får man säga, amerikanen DeAndre Davis. Som ju fick goda vitsord av Marcus Tyus som inte spelar idag. När det skulle värvas till Borås. Nu spelat i slovakiska ligan i två säsonger. Tyus har ju varit där också. Väldigt atletisk. Oh, tre spelare emot sig här. Det kan ju inte gå. Justin Gordon. Ja, John Paulsons andra foul. Det är lagfoul, ja. Jämtland, det stämmer. Och det är samma sak i Borås. De har dragit på sig fyra lagfouls. Precis som Jämtland. Och det där var den femte alltså för Jämtland. Och Fridriksson ser till att Borås är uppe i ledningen igen. Nej, det gick inte. Men en av två då. Fridriksson 39-38 Borås. Tamberg Wall har bollen. Det som en avblåsning, men det var nog bara en sko i parketten.
Ja, det är ju alltså lagfoul även i Borås. Och här är det Jemaner som får chansen från straffkastlinjen. Borås byter in och tar kanske ut Elva Sina Gunnarsson. Och vi har Alexander Jemaner på linjen. Jemaner med 6 poäng nu. Det är Steven Haynes som är poängbäst i Jämtland med sina 12 poäng så här långt. Ja, skickar i den också. Då är Jämtland upp i ledningen med en poäng istället. 40-39. Halvtid har vi dansuppvisning för. Spelade college basket för Coastal Carolina. Också i hans moderklubb. En riktig grab-and-go-spelare. Han gjorde 14 poäng senast och tog 9 returer. Här Borås besegrade Nässjö med 76-72. Fredriksson shottar i poängen för Borås. Var illa ute förresten i den matchen Borås. Det var en väldigt fin fjärde period där som gjorde att de vann. 31-19 gjorde de mot Nässjö. Nässjö som har en tendens att leda matchen, men till slut så faller de ändå. Tambay Wall, ja, gör det mycket bra. Mycket, mycket bra. Och bara sekunder kvar nu. Håller i här så länge han kan. Fredriksson, och så sätter John Davis screenen. Och Kaspersson, ja, får ett svårt skott därifrån. Det gick inte riktigt enligt plan det där. Men 42-41 har vi alltså efter den första halvleken. Och det är en jämn match där. Och det känns som att det kommer att vara så också hela vägen ut. I fokus. Som sagt, en bra start var det för Borås. Gick fram till 8-0 och sedan kom ju hemmalaget i kapp då. Upp till 8-8 och sen var det ju jämnt hela den första halvleken. Och det här kan bli ett riktigt drama. 1612 åskådare på plats. Och det är ju en väldigt fin publiksiffra det i en hall som tar ungefär 1700. DeAndre Davis börjar med poänggörandet i den andra halvleken. Så Steven Haney som missar. DeAndre Davis som har svarat för 9 poäng så här långt. Har vi Fredriksson. 10 poäng från honom. Ja, den är också i. Bra start av DeAndre Davis. I den andra halvleken och Borås har inlett den allra bäst. Jag ska säga det också att Borås saknar ju Marcus Tyus. Vad problem. Och Ludvig Johansson är sjuk. Fredriksson. Och det är nästan en alley-oop, men han tar tag i bollen och skickar in i 2 nya poäng här. DeAndre Davis som har fullkomligt exploderat här i inledningsfasen. Och gjort samtliga 7. Det var 2005-2006 det. Har ju fina meriter, Artig Gwin. Spel i flera andra ligor i Polen, Turkiet, Ryssland och Israel. Och här är det i alla fall då Justin Gordon som gör de första poängen för Jämtland i den andra halvleken. 44-48.
Jonte Davis, den gången missar han men blir foulad. Och då är det väl Stephen Haney som, nej förlåt, Jordan Semple ska jag säga, som foular honom. Ja, det var under poängförsök då, och 44-48 med två straffkast för DeAndre Davis. Nu har han gjort de åtta första poängen i den andra halvleken här, DeAndre Davis. Och 16 poäng totalt. Samtliga 9 poäng från Davis i upptakten av den andra halvleken. Masamba. Quinn. Kaspersen tar returen. Gutenius. Quinn täcker av den där ytan. Kaspersen mot Sempo. Han är stark där, Kaspersen, och fixar två nya poäng för Borås som har fått en smakstart. I den andra halvleken har gjort 11-2. Sample. Vänder runt och skjuter. Har inte marginalerna med sig. Persson till Fredriksson. Mycket bra passning av Fredriksson in till Davis. Sträcker på sig men lyckas inte få i bollen i korgen. Masamba. Han var för tre och så tar Sample returen och via plankan gör han 2 poäng för Jämtland. Men 6 poäng upp för Borås. DeAndre Davis. Fredriksson. Davis. Ja då, den är i den också. Han har imponerat här i den andra halvleken, Davis. Ja, det var lyckat det. Det var en passning som var väldigt knapp, men Artie Wynn kunde i alla fall kontrollera den och fixade 3 poängare för hemmalaget. Lite slarvigt, lite övermodigt. Stressigt. Haney som drar på sig faulen då. Davis. Ja, hittar till slut rätt adress. Det tog sin tid. Och så Persson. Returen plockar Sample. Masamba blir stoppad där i sin framfart mot korgen. Och Fredriksson drar på sig sin första foul och då ska Masamba ha straffkast under poänggörande. Poängförsök. Och Masamba skickar i den där. Han satt 2 av 3 straffar. Sen blir 3 av 4 då. Nej, blir det inte. 2 av 4. Sample kan inte hålla i. Hålla bollen i spel riktigt där. Det
Davis, Fredriksson. 5 minuter kvar av den tredje perioden. När Persson tar den där för tre och skickar i den. Ja, det är bra gjort av Jonathan Persson som får tillbaka, eller förlåt, Jonathan Andreas Persson naturligtvis. Och Jämtland tar timeout när Borås har sprungit iväg lite här nu och 10 poäng skiljer lagen åt. Är rekryterad. Som gör sin femte match nu. Poäng för Masamba ikväll på 13 spelade minuter. Lite skev. Och Fredriksson kan hantera bollen till slut. Gunnarsson. Persson. Ja, Fredriksson spelar bra här. Ny 3-poängare. Och det känns som att Borås har börjat ta tag i det här på ett mer eftertryckligt sätt än tidigare. Tar returer också. Cuthbertson. Ja, den blev perfekt, den passningen från Fredriksson. In till Davis. Han var riktigt snyggt det där. Av den isländske landslagsspelaren. Han tittade åt ett håll och så passade han bollen åt ett annat. Kvar cirka då, den tredje perioden. 53-65, 12 poäng upp nu för Borås. Det blir ännu mer här när Fredriksson har kommit igång och börjat spela riktigt fin basket. Ja, teknisk foul på Jämtlands bänk och ni ser att Jerke är rasande just nu. Ja, inte alls nöjd med tingens ordning. Torbjörn Jerke. Ja, då är det straffkast Borås. Och sen så ska de då ha bollen i sida här. Artie Gwynn. Men ingen bra period det här av hemmalaget. Ta
Sandberg Wall får heller inte i bollen och så är Gunnarsson som tar returen och får en smäll upp på ansiktet här. Ja, tuffa tag. Och 3-70. Det har sprungit iväg här. Och det är jättebra spelat av Fridriksson igen. Vilka passningar han levererar till Gunnarsson den här gången. Han har ju spelat lysande här i den tredje perioden. Den mycket skickliga isländska garden. Ja, Arctic Wind. Bara belönad med 2 poäng för det där skottet. Och så en ny sån där alldeles suverän passning. Och den där är för 3 från Gutenius. Och nu är det Borås som är bäst i alla moment här. Tar returer. Gör poängen. Och Fridriksson är on fire. Ja, han gör en strålande insats här i den tredje perioden. Och det är också så att DeAndre Davis inledde med att göra de första 9 poängen i den här tredje perioden. Ja, det ser lite jobbigt ut för Jämtland just nu. Gutenius också ska leverera straffkast. Lagfoul i Jämtland. Borås har bara dragit på sig en foul i den här tredje perioden. Gutenius. William Gutenius som har svarat för 6 poäng nu i matchen. Nej, 7 poäng har han gjort. Massamba. Paulsson och Gwyn. Gwyn har Gutenius emot sig. Sample. Missar. Gwyn tar returen och skickar i 2 poäng för Jämtarna. Tagit tag i det här Gwyn. Börjar bli lite trassligt för Jämtland. Ja, det var ingen vidare bra passning. Han menar att det är touch här Persson, men det säger domaren att det var det inte. Och 20 sekunder kvar av den tredje perioden alltså. Borås i en tydlig ledning. Samba håller i, väntar ut klockan. Ja, nu måste han göra någonting med Samba och då är det foul. Andra lagfoulen bara Borås och då blir det ju svårt här för Jämtland. Hej ni. Sample, ja då, han sätter den där faktiskt, Sample at the buzzer. Ja, det var i alla fall lite positivt då för Jämtland, men annars var det inte mycket positivt för Jämtlands del. Då är han uppe i de där 14 poängen. Och det är 6 returer också då på Gunnarsson, så att det är en riktigt fin insats. Och hemmalaget så är det ett Sample som har 13 poäng, poängbäst med den noteringen. Här kommer 2 nya poäng från Justin Gordon via plankan. Och det är bara 13 poäng som skiljer lagen åt. Den
Här kommer bli en tuff resa nu för Jämtland här i den fjärde perioden. Och DeAndre Davis inleder den lika bra som han gjorde i den tredje. Tredje faulen på Gunnarsson. Som spelar vidare här. Ja, ut med Paulsson, in med Gwynn. RT Gwynn, den store 38-åringen, 208 centimeter. Ja, bra gjort här, fångar upp den där sample, men Haney kommer lite för mycket under korgen. Fridriksson som har spelat mästerlig basket den senaste delen här. Han fortsätter att imponera, Fridriksson. Mycket, mycket bra match från Fridrikssons sida. Framförallt här och i den senare delen av den. 20 poäng har Fridriksson gjort. Och Masamba då. Tar returen. Ja, till slut så är det Hein i alla fall. Och då är det nya 14 sekunder. Och Masamba med bollen. Gordon. Ja, Gordon hittar rätt också från trepoängslinjen. Marginalerna med sig. Det skjuts till frisk där. Två lag som gillar att springa golvet där. Kappelsen. Ja, där kommer dunken också. Det är väl den första riktiga dunken i den här matchen. Från Davis sida. Han blir helt frispelad. Där går man bort sig i Jämtlands defense. Två spelare som följer en annan spelare än Davis. Ja, lite spelarbyten. Gordon Masamba. Jemane finns där också. Gwynn har Davis i ryggen. Gordon gör det bra. Det är ringsnör ut. Andra faulen på Kappelsen. Men det är 20 poäng som skiljer lagen åt. Ja, jag undrar jag. Ska egentligen kunna hämta sig från det här? Borås bara trampa på. Man har gjort 10-5 också i den fjärde perioden. Gordon fixade det där bra. Justin Gordon. Och så Fridriksson. Kappelsson. Gunnarsson, Andersson och Davis inne också. Borås får bollen med sig här. Fridriksson som sätter igång spelet. 20 poäng från Fredriksson. Davis 23 poäng. Och Kappelsson. En hög båge på den och Davis tar returen. Andra faulen på Gwynn. Ja,
Artie Gwynn som ju har en svensk fru och ja, det var mycket därför som blev så att han hamnade i Jämtland Basket. Kom ju från en ungersk klubb inför fjolårssäsongen. Fridriksson mot Tandbergvall. Bra passningen igen av Fridriksson. Han styr det mesta där ute nu. Och Fredrik Andersson skickar i nya poäng för Borås. Det är de där 20 poängen som skiljer lagen åt nu. Det är bara knappt 6 minuter kvar att spela av den här fjärde perioden. Ser ut att bli den sista också i matchen. Ja, bra gjort av Green. Två nya poäng för Jämtland. 68-86. Och Fridriksson trivs verkligen där ute på planen. Nu man ser det lång väg. Han har så ett härligt självförtroende, Fridriksson, och allt han gör är rätt. Ja, han gör allting rätt på planen. Heini passar fel och ingenting funkar nu i Jämtland. Och det är 5 minuter kvar strax bara. Och det är återigen 20 poäng som skiljer lagen åt. Och Fridriksson har bollen nu. Styr och ställer. Tycker han har varit i stort sett klinisk, även om det där avslutet inte blev helt perfekt. Så var det ju foul också innan. Jaha, tre kast ska det bli här. Det var ju tre poängs försök. Timeout begärd. Ja, 4-2 i matcher. Och som sagt, Torbjörn Jerke hyser ju stora förhoppningar om att hans Jämtland ska höja sig några klasser här framöver när alla de här nya spelarna blir inspelade ordentligt. Och hans son där, Oliver Jerke, också kommer in i spel. Jag trodde faktiskt att han skulle vara med här, men så är det icke. Ja, Fridriksson, en av matchens stora spelare. Och han kan inte göra något fel nästan. Det känns det som, Fridriksson. Allt han gör är rätt. Borås som är på väg mot 100 poäng. Har en hand på där, men Kattbusson åker på en foul i ögonblicket. Han med 40 i Kattbusson, hans tredje foul, skottförsök. Ja, och då är det ett straffkast. Det är alltså tre lagfall i båda lägren. Ja, det här var väl Borås fjärde, ja. Fjärde lagfallen på Borås. Jämtland har tre i denna fjärde period. Justin Gordon, 16 poäng i matchen. Där är poängbäst i hemmalaget med den noteringen. Och så Fridriksson. Oj, Fridriksson
De grinar illa där. Får iväg passningen i alla fall. Och så tar han ny position. Fredrik Fridriksson jagas av Tandberg Wall. Och nu försvann han till och med ut ur bild. Och returen tar Justin Gordon. Ja, den är snygg. Mycket snyggt av Gordon. 73-91 och Borås väljer att... Ja, sen som man har kommit in här på vinnarstråket igen. Efter den där lite snöpliga bortaförlusten mot Umeå. Och nummer 10, Elvar Mar Fridriksson, islänningen. 24-åring i pointgarden har ju gjort det väldigt bra här. Islänning som sagt och ny från Njarvik. På rekommendation av Jakob Sigurdarsson, Iceman. Som ju lämnade Borås efter fjolårssäsongen. Här är det Fridriksson som hittar Davis. Och nu svingar de bollen. Här kommer Kattbergsson. Och så blir han blockad av Gwyn. Men det är foul. Foul på Heini. Fjärde foulen på Heini. Och två kast då för Kattbergsson. I det här läget är det alltså så att det är fyra lagfouls i båda lagen. Får han i den också? Nej. Nästan på samma sätt som det första straffkastet där. Men nu är det Gordon som hittar in till Jemane. Jemane ger Gwyn en öppen trea. Ja, han är bra på det där Gwyn. Sätter sin andra trepoängare på tre försök. Jämtland har skjutit 45% då. Det var tre poängarna. Och Borås 44 i ögonblicket. Sekunder på skottklockan och 3 minuter. 10 sekunder kvar nu. Oh, där smackar han i golvet rätt rejält här, Andreas Persson. Ja, det hördes lång väg. Smack sa det bara när han föll till golvet. Så lämnar Rassis ifrån sig med bollen till Gwyn. Masamba avancerar. Den är bra, den passningen från Gordon. Får tillbaka bollen av Gwyn. Spinner, men där står Fredrik Andersson. Och åker han på foulen där? Ja, gör han. Ja, Gordon som hyfsar siffrorna lite grann då. 20 poäng har han svarat för. Är poängbäst i Jämtland. Och Gwyn är där och tar vara. Gör han inte på returen för han får inte i bollen. Fridriksson mot Masamba. De båda tiorna. Inte lätt att tas med Fridriksson. Och här går han hela vägen själv och lägger i poängen. Bara för att visa vem som är bäst.
Och så kommer en väldigt fin block också av Davis. Stukar foten där i. Han såg ut som han haltade till lite grann, men ja, man är så imponerad av vår speciella profil i den här matchen, Elvar Fridriksson. Han spelar stor basket och den passningen till Gunnarsson är också snygg. Och så sätter han den på klockan. Ja, då spelar propagandabasket. Och returen. Ja, Persson. Nej, han fixade inte det där riktigt. Ja, flera byten då i Jämtland här på en gång. Det är 1:47 kvar. Fridriksson tappar bollen. Ja, ska få den med sig i alla fall då. Ja, byter man in Gustav Claesson här då i Borås. Och Filip Hellgren också då med 1:25 kvar här, så får de speltid. Eriksson blir väl faulad då av Tandberg Wall. Lagfaul är det och Fridriksson får chansen att göra ytterligare poäng då. Ja, missar han faktiskt Fridriksson. Ovanligt. 25 poäng har han sparat för i matchen och det här vill inte heller i. 25 poäng och 15 assist på Fridriksson. 15 assist. Dessutom tre returer. En, måste vara en av hans absolut bästa insatser. I alla fall andra halvan av den här matchen har varit lysande. Vågar inte ta det där skottet riktigt, Claesson. Och 45 sekunder kvar. Fridriksson tar en lång trea. Den vart inte bra. Ja, blir Jämtlands boll i alla fall i sida. Och Borås kanske inte kommer upp i 100 poäng. Vi får väl se. 40 Capuchon in. Ut 10. Elva Fredriksson med 25 poäng och 15 assist. Jämtland som har en tuff uppgift i nästa match också. Man möter Södertälje i Täljehallen. Det är nu på fredag det. Den 13:e ju är det till och med. Då Borås ska ta sig an Luleå i Boråshallen. Det blir ett spännande möte det med. Missar målet. Ska vi se om de kan komma upp i 100 poäng här. 15 sekunder kvar. Foul. Och då är det ett straffkast. Ja, då är det väl tveksamt om man hinner komma upp i 100 poäng. Det kan bli 99. Ja, skickar i det första här. Filip Hellgren, 20-årige garden. Egen Boråsprodukter där. Gör andra säsongen nu i A-truppen. Och 99 poäng då för Borås. Jämtland har 79 och det är de där 20 poängen som man jobbade sig till här i den andra halvleken.
Och det blir två avslutande poäng från Samples sida. 81-99 till slut. Och ja, det här gänget, det orangeklädda Boråslaget, de tog tag i